Allihopa, varmt välkomna till Bildningsbaren, Malmö universitets populärvetenskapliga samtalsserie kan man säga. Bildningsbaren, vad är det för någonting? Där borta har vi bar, här har vi bildning. I vanliga fall så håller vi till i Malmö på Möllevången på en restaurang där vi samlar forskare, experter, kulturpersonligheter för att diskutera angelägna ämnen och forskningsområden. Och då är det ungefär precis som nu att vi samlas i mitten och så sitter folk utspridda runt om och sen kan man få sig en öl eller sådär. Och det kanske man kan få här senare ikväll också, hoppas vi på. Jag som leder detta heter Cecilia Nebel och jag leder det även i Malmö. Och idag ska vi dyka in i idrottens värld. Det är ju så här att varje år så ges statligt stöd till idrotten i hopp om att den ska bidra till integration, inkludering, jämställdhet och ett socialt hållbart samhälle. Och vi har ju i Sverige en väldigt lång tradition av ett starkt föreningsliv som gör väldigt mycket gott för många. Samtidigt så visar aktuell forskning att en del av pengarna når inte de som kanske skulle behövt dem allra mest. Och att det fortfarande är en bit kvar till jämställdhet och jämlikhet inom idrotten. Då är ju frågan, vilket ansvar kan vi egentligen lägga på idrotten att hantera samhällsutmaningar som samhället i stort faktiskt har ganska svårt att hantera? Å andra sidan, är det rätt tänkt att dela ut stöd om det inte kommer de till del som hade behövt det allra bäst? Vad gör idrotten mest nytta och hur kan vi stötta den på ett bra sätt? Det är vad vi ska diskutera nu de kommande 45 minuterna. Det här samtalet filmas och sänds och dokumenteras på alla tänkbara sätt. Och det är också så att ni kan hitta tidigare bildningsbars samtal om ni går in på Malmö universitets hemsida. Kan man se i efterhand. Vi har fyra intressanta gäster här på plats. Jag vill säga välkommen till dem. Det är Gunilla Karlsson, om hon har hunnit komma. Ja! Hej, vad trevligt. Gunilla Karlsson, socialdemokrat, vice ordförande i kulturutskottet. Du får gärna ta plats i fåtöljen där så länge. Patrik Oskarsson, chef för intressepolitik och media från Riksidrottsförbundet. Varmt välkommen. Du får gärna ta plats bredvid där. Och så vill jag säga välkommen till två forskare och professorer i idrottsvetenskap vid Malmö universitet. Det är Johan Nordberg och Susanna Hedenborg. Välkomna fram. Vi ger dem alla en applåd tycker jag. Oj! Vad hände där? Det är lugnt eller? Ja, få tummen upp från kontrollbordet. I bästa samtalsanda så ska jag börja här med er idrottsforskare så att ni får vänta lite grann och lyssna in så kommer jag snart att släppa in er i samtalet här. Johan Nordberg, du har ett stående uppdrag som statlig utredare på Centrum för idrottsforskning och du tittar just på det här det offentliga stödet till idrotten. Och i maj lämnade du en rapport som handlar om just jämställdheten inom idrotten. Och nu jobbar du och dina kollegor med just det socioekonomiska uppdraget om social jämlikhet. Om vi börjar i den änden, hur stort stöd är det som delas ut till idrottsrörelsen varje år? Alltså det är mycket pengar. Om vi börjar med statliga stödet så ligger det på drygt 2 miljarder om året. Men lägger man sen till alltså kommunernas stöd så får vi nog lägga till någonstans mellan kanske 12 upp till kanske till och med 14 miljarder till om året. I huvudsak via anläggningar och anläggningssubventioner. Men allt som allt är det väldigt mycket pengar. Men då är det till allt som egentligen idrottsrörelsen ska hantera så att säga. Ja. Ja. Kan du vara lite specifik i vad det ska användas för? Alltså det som är kännetecknande för svensk idrottspolitik mer än andra länder. Så. Låter det bättre. Det som är utmärkande för den svenska idrottsmodellen är att idrottspolitiken är en del av välfärdspolitiken.
I många länder så är man ute efter att få många medaljer och att vi ska liksom briljera på den internationella idrottsscenen. Det statliga stödet, eller offentliga stödet i Sverige är i huvudsak för att ge ungar en meningsfull fritid, folkhälsa, främja olika, ska vi säga, sociala mål, integration, jämlikhet och så vidare. Så att det är för oss självklart, det är en svensk folkrörelsetradition, men internationellt sett så är det inte riktigt lika självklart. Så det är ganska unikt och uppdraget är lite större än på många andra ställen då? För oss är det välfärdspolitik. I andra länder så kan det vara lite mer att man ska få idrottsresultat. Idrott för sin egen skull, kan man säga. Ja. Vilka förväntningar och vilka krav finns då egentligen från politikens sida till idrottsrörelsen att man ska möta de här samhällsutmaningarna som jämställdhet, integration? Hur ser de målen ut? Ja, det är ett antal olika krav, men jag skulle säga det att det absolut övergripande liksom förväntningen är väl ändå att man ska aktivera barn och unga. Man brukar mycket av den statliga idrottspolitiken, stöden tar på något sätt slut vid 20-25 års åldern. Det är liksom, man ger stöd till barn och ungdomsverksamhet, men vuxna ska ju så att säga förväntas finansiera sin eget idrottande. Ja. Men det handlar väldigt mycket om att, ska vi säga, skapa förutsättningar för alla, oavsett liksom socioekonomi, oavsett kön, oavsett bakgrund och så vidare, att kunna idrotta och att kunna vara fysiskt aktiv på sin fritid. Det är ju så att det övergripande. Det låter bra, men det låter också lite luddigt i mina öron. Ja, men det måste vara lite luddigt. Och det har att göra med den här svenska idén också om ett, ska vi säga, att en fristående idrottsrörelse som ansvarar för sin egen verksamhet. Så att de politiska målen från stat och så vidare de finns formulerade i regleringsbrev och de finns i propositioner och så, men de är alltid ganska vaga och högt ställda, så att säga. Och sen så är tanken att idrotten själv ska liksom konkretisera hur man ska nå de här och hur man ska precisera de här målen. Ja, men det är där ni kommer in då, när ni tittar lite grann på idrotten och ser, aha, här har vi fått en påse pengar, här finns det en målsättning, här har vi idrotten, hur väl går de här ihop? Hur ser det ut? Hur funkar det då? Alltså hur det funkar rent, alltså om målen går ihop eller? Ja, hur utfallet blir egentligen från de målsättningarna du ser till vad idrottsrörelsen gör? Så det här är en svår fråga att säga generellt. Min uppfattning så är väl ändå, om man tittar på det här i ett större perspektiv, att vi har väldigt höga förväntningar på att idrotten ska lösa olika samhällsproblem. Och det här finns på något sätt inskrivet i idrottens egen självbild. Det finns inskrivet i alla politiska dokument och så vidare. Jag kan tycka att de här målen är på gränsen ibland omöjliga att leva upp till. Alltså, så länge det finns problem i samhället så kommer de också återspeglas inom idrotten. Och tron att idrotten alltid ska kunna lösa svåra samhällsutmaningar, den tror jag är... Det är lite problematiskt, och det har att göra med att de här målen handlar ju också om att på något sätt liksom skapa legitimitet för idrottsstödet, och idrotten vill gärna ha lite mer pengar och så vidare. Så att det, vad som är så att säga konkreta, realistiska mål och vad som är visioner och sånt där, det blir ibland lite otydligt, och i slutändan kan det bli så att man faktiskt tror att idrotten ska kunna lösa problem som är väldigt, väldigt svåra att möta. Men kan du konkretisera lite där vad du menar när du säger att en del är lite orealistiska? Vad pratar vi om då? Nej, men alltså, det som vi kanske pratar om mest om just nu, det är de här, ska vi säga, socialt utsatta områdena i större städer och så vidare. Det finns områden, inte minst i Göteborg, till viss del i Malmö, där föreningslivet är mer eller mindre utraderat idag. Det finns väldigt få föreningar, och det är klart att i sådana miljöer med stora socioekonomiska skillnader, med många med utländsk bakgrund, där föreningstraditionen inte finns och så vidare, att tro att man ska kunna så att säga lösa idrottens problem där tror jag är lite naivt, med tanke på där idrotten inte finns. Där idrotten till exempel inte finns. Finns det inte idrottsföreningar, eller finns det inte idrottsföreningar med ork? Nej. Så är det ju också väldigt svårt, kan jag tänka mig, att ge idrotten i uppdrag att lösa problemen där. Ja, det är klart. Men var hamnar pengarna då? De som ska gå till att jobba med integration och jämställdhet och annat. Ja, alltså det här är också, men det är delvis ett annat problem. Men inom idrotten så finns det en lång tradition att försöka fördela pengarna så rättvist och så rättvist som möjligt, beroende på var aktiviteter finns.
Stora förbunden får lite mer pengar än små förbunden. Regioner där man idrottar mycket, där får, dit skickar man pengar, aktivitetsstöd och liknande. Problemet här är att om vi nu har en socialt skiktad idrott, så är det tyvärr som så att idrotten mår allra bäst idag i de, ska vi säga, välmående villakvarteren till de större storstäderna. Och där det finns en slags drivkraft, eller? Där finns det ett vitalt föreningsliv, där finns det föräldrar som är bra på att liksom köra sina föräldrar, sälja varmkorv och så vidare. Där finns det liksom, där ska jag säga att idrotten mår betydligt bättre än på många andra områden. Samtidigt är det tyvärr så att de områden som, där man kanske skulle behöva pengarna mest. Det är klart, ett aktivitetsstöd bygger på det. Det är klart att får man pengar på aktivitet, då skickar man pengarna dit aktiviteterna är som mest. Mm. Samtidigt är det så kanske tvärtom, att det finns vissa kommuner och vissa regioner där man inte idrottar särskilt mycket. Mm. Och där föreningarna har det tufft. Det är klart att det är där man skulle egentligen också vilja se. Och det där är en problematik vi ska lyfta med oss in i samtalet sen när vi får in i övriga och funderar kring hur kan man komma åt den problematiken. Innan vi släpper in dig, Susanna, där, så vill jag också att du pratar ofta om att det finns ett socialt kontrakt mellan staten och idrotten. Vad menar du med det? Ja, men det är väl ett sätt att försöka beskriva det här jag pratar om också, att idrottsrörelsen har på, det finns en stark önskan och en stark, så att säga, legitimitet att idrotten ska vara självständig och klara sig själv och självstyra sin verksamhet. Samtidigt så får man väldigt mycket pengar. Det här kontraktet mellan staten och idrotten bygger lite grann på att idrotten självmant måste leva upp till vissa samhälleliga förväntningar. Mm. Men om de inte gör det, då skulle det här kontraktet, så att säga, brytas. Så staten har ju valt att vara lite fåordig under förutsättningen att idrotten själv tar på sig ett samhällsansvar. Och om det riffar för mycket däremellan så kan det bli problem, eller? Ja, och det är väl liksom... Är det i perioder när man får höra att föreningar kanske att barn far illa eller att man inte fördelar pengar jämställt eller att killar får bättre träningstid och sånt? Ja, sådana situationer kan ju naturligtvis liksom nagga lite grann på det här kontraktet och skapa någon form av, i förlängningen, någon form av bristande legitimitet för den här modellen. Väldigt intressant. Bra inskick till diskussionen. Susanna Hedenborg, du är precis som din kollega professor i idrottsvetenskap. Men du är också precis nybliven ordförande i Centrum för idrottsforskning. Ja. Första kvinnan på posten. Första kvinnan på posten. Ja, ja. Gratulera. Mm. En applåd, ja. Precis. Jag tänkte faktiskt fråga dig... det här med samhällets förväntningar på idrotten att möta de sociala utmaningarna. Hur har det sett ut historiskt tillbaka i tiden? Har det alltid varit som det är nu? Nej, det har det ju inte. Alltså, det som är spännande med idrotten, om man tittar på när idrottsrörelsen skapades alltså i slutet av 1800-talet, så handlar det i och för sig då om att fostra unga män. Men en stor del av det som vi idag pratar om som idrott var ju en idrott som kommer från de engelska privatskolorna. Och här skulle man alltså fostra medelklassen eller överklassens män till en viss typ av ledande manlighet för samhället. Kommer in sen in på 1900-talet så börjar man prata om andra grupper och det här stora som hände efter andra världskriget, 50-talet, när man upptäcker att oj, här springer omkring en massa ungdomar på gatorna. Framförallt killar som vi inte kan hålla reda på, för att man ser liksom ett glapp här mellan skolgång och när man börjar jobba. Då fick idrotten ett starkt uppdrag om att ta hand om de här killarna. De skulle inte vara fria på det här sättet. Och att samhället i olika tider har oroat sig för att ungdomar gör vad de vill på gator och torg, det finns kvar sedan 1600-talet. Så det är inget konstigt i det. Men nu var det idrotten då som skulle lösa just det här problemet för en viss grupp, nämligen pojkarna igen. Det här att flickor har kommit in, det är ju någonting mycket senare, och det har hängt ihop med att man plötsligt har börjat driva då jämställdhetsargument in i idrotten och säger att idrotten ska vara till för tjejer också. Så att det är liksom en sentida fråga, kan man säga, även om det såklart fanns kvinnor också i slutet av 1800-talet som ville vara med, att till exempel spela tennis eller rida. Mm. Och du har ju tittat specifikt på just ridsporten i nutid och gjort en rapport kring detta. Och ett av budskapen där, det är att man måste börja tänka i nya banor för att nå fler grupper än kvinnor med just svensk bakgrund. Mm. Både kvinnor och män, kan man säga, med annan bakgrund. Vad som var intressant med det här uppdraget var att vi jobbade ihop med Svenska Ridsportförbundet, som har en slogan som säger ridsport för alla hela livet. Och sen var man
väldigt, tycker jag, modiga att se sig själv i vitögat och säga, men vänta nu, är vi verkligen det? Om vi vill det här och vi är någon annanstans, vad ska vi göra nu då? Ja, men då måste vi samarbeta på ett bra sätt med forskningen för att ta reda på vad har vi redan gjort? Var behöver vi gå sen? Och vårt uppdrag i just den här rapporten handlade om att titta på hur föreningarna hade jobbat hittills med integrationsfrågan. Och här har man en halvlång tradition, tänker jag, med olika satsningar som kommer från staten. Det har hetat handslaget och det har hetat idrottslyftet. Och efter den sista eller senaste, får man väl säga, får jag hoppas att det inte är så, men i alla fall flyktingvågen, så har man också nya pengar in som handlar om just integrationsfrågan. Och vad man pratade mycket om då ute i de här föreningarna, och vad man rapporterade tillbaka till idrotten själva, var att man hade mött en massa problem, men man hade också sett massa nya möjligheter. Problemen som man först mötte, det var ju att man i stall och kanske i andra idrottsföreningar, vad vet jag, men mycket i stall är att man sätter upp lappar överallt om vad man ska göra och inte får göra och sådär. Och så upptäckte man att det här med lappsystemet kanske inte var det bästa. Mm. Och sen så i för sig så tänkte man vidare kring det här och sa att det här med lappar är kanske inte så lämpligt för någon egentligen. För vem läser de här och vem kan läsa och hur funkar det när man kommer in i en helt ny miljö? Inte ställer man sig och läser alla lappar i alla fall. Så hur ska man göra då? Sen diskuterade man också mycket att man hade mött rasism i en del kommuner. Och man var orolig för då den egna verksamheten, stallmiljön. Vi har hört om bränder i flyktingförläggningar. Skulle det kunna drabba den här verksamheten och stallet? Eller vad skulle man göra då? Man började jobba med nya aktörer. Väldigt spännande projekt där man plötsligt inte bara var den här idrottsföreningen utan jobbade nära socialtjänsten eller andra delar av kommunen eller handeln visade sig. Även transporterna i ett lokalt område blev väldigt viktiga, så att det blev liksom en större samverkan i hela kommunen. Det låter som där att man tvingas, eller ja, frivilligt också såklart, ja, men att man får jobba på helt nya sätt, ja, och att det blir helt nya utmaningar. Ja. Och det vittnade de här om. Jag tyckte att vi uppfattade i alla fall att de som hade vågat också förändra sin verksamhet, de hade hittat ett nytt sätt att jobba på. För det kom upp i de här intervjuerna också att man sa att ja, alltså, den svenska ridskolan, ja, den måste vi nog ändra. Flexibiliteten pratar man om måste öka. Vi kan inte göra på samma sätt som vi alltid har gjort om vi ska få in nya grupper. Mm. För gör vi på samma sätt vi alltid har gjort, då får vi också alla de som redan trivs här och känner igen sig och vet vad det här är för någonting. Och vad kan ni från forskningen skicka med då in i den diskussionen om man är en ridklubb eller en annan idrottsförening som famlar lite grann över hur man ska ta hand om de här utmaningarna? Hur ska man göra för att locka nya grupper? Jag tänker att det viktigaste är att faktiskt prata med de som inte finns redan i idrotten. Jag tycker att det är ett medskick från... Vi hade ju en större studie också, ett Vinnova-projekt på Malmö universitet där Johan också ingick, som heter Sporta Uppen, där man just såg det här att man måste liksom börja lyssna på de som inte är med, vare sig det då gäller nyanlända eller tonåringar som slutar. Mm. För om man inte lyssnar på dem så är det ju svårt att förändra verksamheten så man också kan inkludera de här personerna. För det är också en trend, har jag förstått, som ni har lyft fram i forskningen, att det är speciellt många unga kvinnor lämnar föreningsidrotten. De gör annan slags idrott. Man går, ja, på gym och andra saker. Hur väl har man fångat upp det beteendet? Så jag tror, ja, det kan säkert du säga mer om, för jag tycker att man har ju sett en förändring att idrotten också har börjat säga att ja, men vi kanske måste tänka i nya banor. Och då är igen det här med flexibilitet, det är en sån där nyckel. Och det kanske inte är så konstigt, tänker jag, för att vi är ju allihopa rätt vana nu att kunna gå på banken mitt i natt. Eller vi kan skicka post när vi vill, eller hämta ut den när vi vill, eller vi kan låna en bok när vi vill. Alltså det är ju ett mycket mer flexibelt system idag. Så när ungdomarna, vi har intervjuat ungefär 400 ungdomar i ett annat projekt då, som har pratat om vad de skulle önska. Hur skulle de vilja ha idrotten om de skulle stanna kvar? För många har ju slutat då gymnasieåren, och precis som du säger, tjejer oftast något tidigare än killar. Och då säger de det här, ja, men det passar inte mig så bra att träna 3-4 gånger i veckan och dessutom spela match på helgen. För att skolan kräver mer av mig, kompisarna vill träffa mig, föräldrarna tycker att jag ska hjälpa till, jag jobbar dessutom. Men om jag kunde få träna i fotboll
någon gång när jag vill i veckan och kanske spela någon match ibland, då kanske hade passat mig, men den här formen passar inte. Och varför, säger de, måste vi ha träning klockan 9 på söndag morgon? Ja, det är bara för att vår tränare är så där 50 år säkert, så att han inte fattar att vi inte vill gå upp. Alltså, det, så lyssna mer och individualisera mer. Lyssna mer, ja. Helt kort innan vi fortsätter diskussionen, vad skulle ni som forskare vilja skicka med till politiken och till idrottsrörelsen om att man bör fokusera på för att leva upp till samhällets och politikens förväntningar kring det sociala? Säg någonting som de borde göra mer av. Jag tänker att man, om man bara fick skicka ut en sån här fråga i alla fall och diskutera, är det aktivitetsstöd som vi har det mest lämpade för att stötta all typ av idrottande för alla olika grupper? Eller är det, om det nu är som Johan säger eller som ni har visat, att mycket aktiviteter är mer stöd? Och det är ju inte minst tydligt då när det visar sig att det är vissa delar av landet eller vissa idrotter som får mer stöd än andra, som bygger på att aktivitetsstödet ser ut så här. Ja, men då kanske man måste fundera kring om aktivitetsstödet är det bästa. Vad säger ni om idrottspeng? Precis som ett barnbidrag. Varje familj får så här och så här mycket. Lägg det på idrottsaktiviteter. Så får man själv välja. Ja. Två bra medskick, det ska vi fånga upp. Någonting annat? Nej, jag tänker på flera saker. Min gamla handledare i historia sa en gång, han var idrottsprofessor, han sa att idrotten går baklänges in i framtiden. Det vill säga han menar att idrotten var ganska långsam på att ta till sig det som händer. Och det är kanske en variant på det där, är att man kanske måste bli lite bättre på att se vad som händer, både med, liksom, med trender och med liksom, vad ungdomar vill och så vidare. Jag tänker på i Malmö finns det något som heter Malmö grillajoggning, tror jag det heter. Mm. Det vill säga att man träffas över Facebook, bestämmer att ja, men vi ses klockan 18 och så joggar vi. På något sätt har folk uppfunnit ett alternativ till föreningstraditionen. Och det där tror jag är liksom det är en utveckling som idrotten måste ta tag i och fundera på. Och inte bara blunda för, utan... Är det här, ja, precis. Är det här en riktig fara för liksom, den traditionella föreningsmodellen? Eller vad kommer det här betyda? Ja. Kan man göra samma sak med fotboll? Utmärkt. Jag skulle vilja be ljudteknikerna om vi kan få fram en trådlös mikrofon här till Johan. För det glappar lite grann. Jag tror att det kanske stör i onödan. Då så, ska jag vända mig till dig, Gunilla Karlsson. Nu har vi lyssnat på forskarna här. De har kommit med massa bra inspel och funderingar och forskningsresultat. Om vi börjar med den frågan som Susanna ställde. Är det aktivitetsstöd som ni ger idag mest lämpat för att... Är den formen tillräckligt bra för att nå ut till alla? Vad tänker du? Nej, men jag tror väl alltid att alla former av stöd eller anslag som man har behöver man titta över emellanåt och se, skulle det kunna bli bättre. Men jag tror att här är det utifrån det politiska perspektivet, så tror jag att man måste just ha det här samhällskontraktet eller sociala kontraktet som du var inne på emellan politiken och i det här fallet då från statens sida, diskussioner med idrottsrörelsen och se vad är det som är den bästa modellen för att det ska fungera lokalt ute. Och där tror jag att man ska ha med sig forskningen i den diskussionen också och se, är det ett aktivitetsstöd så som det ser ut idag, eller ska man utveckla det vidare? Jag tror inte att det är politikens roll att sitta och säga exakt hur det ska se ut. Nej. Utan det är nog och det tror jag, det är väl där vi har traditionen i Sverige idag, att vi har ett starkt föreningsliv och där idrotten är en av de största inom civilsamhällesorganisationerna eller föreningarna. Och där man verkligen har byggt på den här tilliten. Men det hjälper inte att bara ha tillit, utan det gäller också att ha en diskussion och en dialog. Mm. Dels att vi sätter upp mål för varför vi lägger drygt 2 miljarder varje år till idrotten. Det är inte bara att vi fördelar ut de pengarna, utan vi har ju faktiskt mål och vi vill någonting med dem utan att vi talar om exakt vad det är de ska göra. Och det är väl där någonstans att vi måste ha dialogen och tilliten. Och den går säkert att utveckla ytterligare, men jag tror vi ska värna den också. Att det finns ett förhandlingsutrymme där. Ja, men precis, därför tänker jag också när man ofta från idrottens sida, det är ju framförallt med regeringen man har dialogen, men också med oss som riksdagsledamöter såklart, så är det ju att de också lyfter fram vad är det vi skulle kunna göra ytterligare när vi sen får ta med oss det tillbaka och se, ja, vad är det, behövs det mer resurser eller är det så att man faktiskt ska ändra någonting? Men vi försöker ju att faktiskt inte detaljstyra
idrotten. Utan men det är trots ju faktiskt det att ni inte försöker detaljstyra så blir man ju nyfiken på hur ser förväntningarna då ut ändå? Om du skulle försöka konkretisera det lite grann. Jo, men det ligger ju i statens mål med varför vi lägger de här 2 miljarderna. De är ju ganska vida de målen. Berätta för oss. Framförallt, ja, men se till att barn och unga har möjligheten att ta del av verksamheten. Och det handlar ju naturligtvis om den sociala aspekten, folkhälsoaspekten, men jag skulle vilja säga att det också handlar om demokrati. Möjligheten för människor att kunna vara med i ett föreningsliv. Så jag tänker kontra den här frågan och säga, ja men skulle vi inte lika gärna kunna ge en idrottspeng till varje individ? Då tror jag att vi tappar jättemycket utav det som också är idrottens roll, att faktiskt... Ja, fostra, demokratisera, alltså se till att människor får möjlighet att vara med och påverka. Det handlar inte bara om att gå till träningen och spela fotboll, det är fantastiskt roligt. Ja, men man gör det tillsammans med andra. Ja. Och i nästa steg kanske man faktiskt lämnar att vara aktiv fotbollsspelare, man går in i styrelsen eller som ledare. Alltså, man får inte glömma alla de här andra delarna som är viktiga i idrottsrörelsen, tycker jag. Men... Idrottsministern Gabriel Wikström, han anslog 64 miljoner extra till idrottsrörelsen med anledning av det stora antalet unga flyktingar som kom till Sverige. Och samtidigt så hör vi här från forskarnas sida att det finns vita fläckar där det inte finns något föreningsliv som riktigt kan ta emot de här pengarna. Hur reagerar du som politiker på det? Jo, men det är klart att man reagerar på det, att här har vi verkligen ett problem och en utmaning, och se hur stöttar vi upp i de områdena där det inte finns ett aktivt föreningsliv. Och jag håller med om det, att det är klart att det är jättestora skillnader i ett område där du redan har, dels av tradition, du har föräldrar som tidigare har idrottat. De vet hur det är att vara förälder, att kunna köra, dels att de har bil, att de kan köra till träningar, till matcher, de står i fiket, alltså de gör ju alla de där sakerna, till att du kommer till barn där man kanske inte har, dels inte de ekonomiska och sociala förutsättningarna, och har inte heller traditioner med. Och då måste vi från politiskt håll säga att ja, men här behöver man gå in och styra upp för att kunna, ja, dels kunna starta föreningar. Ge dem som orkar att faktiskt få de ekonomiska förutsättningarna att kunna satsa på att starta upp en fotbollsförening eller en handbollsförening eller vad det nu kan vara i de här områdena som kallas de vita fläckarna. Och det tycker jag, om vi pratar om att, jo, men det handlar om vi pratar om att vi vill bygga ett jämlikt Sverige, så är idrottsrörelsen en del. Men det är klart att man inte kan, som den här rubriken är det idrottens uppgift att lösa alla samhällsproblem? Nej, det är det inte. Mm. Utan det vi har, de utmaningar vi har, de måste vi göra på flera olika håll. Mm. Det handlar om bostadspolitiken, det handlar om arbetsmarknadspolitiken, det handlar om utbildningspolitiken. Alltså mängder av olika områden. Men där vi kan se att idrottsrörelsen är en viktig del i hela det här pusslet som ska göra att vi får ett mer jämlikt Sverige. Jättebra inspel. Patrik Oskarsson, nu sitter du väl och kokar, tänker jag, av iver att komma in i diskussionen. Ah, från Riksidrottsförbundet. Forskarna har sagt sitt, politikerna har sagt sitt. Vad säger du om den här bilden som målas upp? Ni har ganska så höga förväntningar på er. Ja, men jag tycker den stämmer ganska väl. Vår utgångspunkt är ju precis som både Johan och Gunilla är inne på, att vi är en fri och självständig folkrörelse, punkt. Sen måste vi utöva någon form av balansakt i relation till 2 miljarder kronor om vi ska ta det statliga stödet, eller 14 eller 16 miljarder om vi ska addera till andra offentliga pengar från primärkommunal nivå. Vad menar du med det? Ja, då är det en balansakt naturligtvis, att vi ska leverera samhällsnytta och vi gör det mot något, för att citera något luddiga mål och inte så tydliga mål, så försöker vi ju göra det. Men vår utgångspunkt är ju hela tiden att vi är fria, självständiga och bedriver vår kärnverksamhet i idrott. Men någonstans, om jag ska svara på frågan fritidspeng, nej, absolut inte. Det skulle ju vara emot hela vår idé, för vi tror ju någonstans att vi tillför ett mervärde via föreningen och gemenskapen och finnas i ett sammanhang, och att det finns ett mervärde utöver den rena fysiska aktiviteten som idrotten kan vara, någon av de 71 som är medlemmar hos oss då. Men det är den här balansakten som utgör det implicita kontraktet, och då måste ju dialogen med Gunilla och hennes kompisar
vara bra. Och sen måste ju, får inte vi vara tondöva. Så att vi får ju höra på signaler och skruva då i den här Atlantångaren som vi rattar med 3,2 miljoner medlemmar. Och det gör vi ju lite sakta naturligtvis, för det pågår ett utvecklingsarbete. Vårt strategiarbete i relation till 2025 och de mål vi gemensamt, där är ju vi självkritiska och ser att vi måste bli bättre. Vi måste vara mer flexibla. Vi måste skapa nya former. Vi kan inte ha utslagning. Det kan inte vara rätt att den mesta idrottaren är 11 år och sen försvinner man. Nej. Det, vi är ju inte nöjda med själv. Och vi måste ha otroligt mycket bättre jämställdhet, för att annars är vi inte relevanta. Mm. Men jag tänker på de här lite luddiga målen som du tog upp. Är det en möjlighet? För jag tänker det finns ju en viss frihet i det då, ett tolkningsföreträde. Ja. Eller är det också ett hinder någonstans? Att det blir lite svårt för den lokala idrottsföreningen att veta vad är det jag egentligen ska göra? Det handlar om morsor och farsor som tränar på kvällstid och så vidare. Hur hanterar man det? Hur sipprar det ner hela vägen? Så att säga? Jag tänkte säga, jag hoppas de inte sitter och läser statens mål med idrottspolitiken. Utan, har utan att de har fokus på att bedriva verksamhet. Och till det... Fast är inte det en del av verksamheten, menar du? Eller? Jo, men då skapar de ju massor med mervärden i den verksamheten och i det sammanhanget som många gånger jackar i statens mål med idrottspolitiken. Mm. Och det behöver man kanske inte vara medveten om. Men vi har ett otroligt viktigt jobb att göra, att vi måste ju transformera in och, som jag sa, inte vara tondöva för att skruva om verksamheten. Och då är vi ju på Atlantångarnivå. Då den vänder vi inte hur lätt som helst i Suezkanalen. Nej, för det är ju ändå 21 000 idrottsföreningar spridda som finns i alla våra kommuner. Men jag tänker på, när du hör om detta från forskningen då, att pengar hamnar hos klubbar i ganska välbeställda områden, att man har svårt att lokalisera resurser där det inte finns något föreningsliv. Det är ganska naturligt. Mm. Hur fångar ni den bollen? Vad gör ni där? Då blir ju den diskussionen, både från politiken ibland, men även i det här fallet, kopplad till det lokala aktivitetsstödet som utgör 600 miljoner av de 1,7 miljarder som vi har och levererar ut i stöd. Just nu ser vi över alla våra stödformer, alla de där 1,7 miljarderna. Hur anpassar vi om dem så att de bättre ska leda oss till våra mål som vi är överens om i Folkrörelsen Idrott och har fattat beslut om på vårt riksidrottsmöte mot 2025. Och det är en process då, om man tror att pengar styr verksamhet. Så att det håller vi på med och går fram med ett förslag till vår styrelse den här hösten. Det ska diskuteras på Riksidrottsforum nere i Ronneby i november och sen landa som styrelsens förslag fram till stämman i Jönköping i maj nästa år. Och det är ju ett sätt, men jag tror ibland kan jag bli lite, inte irriterad, men fundersam på att bara se på lågstödet 600 miljoner. Vi har också idrottslyft på 550 miljoner, nästan lika mycket pengar. Och hur mycket skulle vi inte klara av att kanske styra ännu mer kring vissa områden i det då? Och det visar ju också uppföljningsforskning att vi inte har varit... Och vad skulle det kunna vara då, tänker nog, du? Ja, prata om de här vita fläckarna eller områdena. Bygga infrastruktur, det måste ju finnas en infrastruktur. I vårt fall är ju infrastrukturen att vi har ideella ledare, att det finns en förening med stadgar och namn och man driver verksamhet. Ofta är det bra om det finns ett ställe att bedriva aktiviteten på också. Då kommer vi in på anläggningsfrågan. Men i det fallet så... Vi har idag sex olika, som vi kallar särskilda satsningar. Så att det tenderar ju till att bli särskilda satsningar på smalare områden. Etableringspengarna 64... Vad handlar det om till exempel? Etableringspengarna 64 miljoner. Ja, men segregerade områden 14 miljoner. Idrott och arbetsmarknad, svenska dag 1 och så vidare. Så vi har sex sådana olika områden. Och där, ursäkta, beställer ju politiken inom ett smalare område. Och där har vi 200 miljoner som vi laborerar med. Men av de andra 550 som vi också har inom idrottslyftet, hur hanterar vi dem för att styra om? Ibland blir diskussionen allt för mycket på lokstödet. Men Patrik, när jag hörde berätta så det är många miljoner, det är stora potter och sådär. Men om man lyfter blicken och tänker framåt, vad har ni för vision? Vad är det man från idrottsrörelsen skulle vilja åstadkomma på det sociala området, menar jag då? Ja, men det är ju idrott hela livet i förening. Ja, det löser det mesta. Ja.
Ja, men då är jag tillbaka till vad vi har enats om i folkrörelsen. Och det är ju målsättningarna mot 2025. Ja. Idrott hela livet, och det ska ske i förening. För vi tror att föreningen skapar mervärden. Mm. Vi ska släppa in alla nu till en allmän diskussion här på slutet, så att vi får liksom knyta ihop den här säcken. Jag tänker på den här första frågan vi ställde någonstans. Är förväntningarna rimliga på idrottsrörelsen att de ska kunna lösa samhällsproblemen? Du säger att nej, det går ju inte att de ska lösa det som inte andra sektorer klarar av. Vad har vi mer för synpunkter kring den frågan? Förväntningarna? Ska jag börja? Alltså, jag tycker att det är rimligt att idrottspolitiken är välfärdspolitik. Att vi inte har som mål att få medaljer. På det sättet tycker jag det är bra. Jag tror att vi skulle behöva ha en mycket mer nyanserad debatt som diskuterar vad idrotten kan göra och vad idrotten inte kan göra. För vi hamnar ibland i orimliga förväntningar. Till exempel när det gäller att lösa integration och så vidare. För då har vi ju sett att det är liksom samhälleliga problem som måste lösas när det gäller skola, bostad, arbetsmarknad och så vidare. Idrotten kan göra en liten del, men idrotten kan göra alltså inte. Men jag tänker på, vill ändå flika in, som jag tycker är viktigt, som du har varit inne på, det är att jag tror att idrotten på central nivå, på Riksdagsförbundet och i förbundet, de vet mycket väl vilka mål man har, hur kontraktet ser ut och vilka förväntningar. Problemet är ju att försöka få den lokala föreningen att bli bärare av det. För vi ser ju det att, ja, jag tror att idrotten är jättebra för demokratin, men vi ser ju samtidigt att i de flesta styrelser så är det män i stor utsträckning, kvinnor framförallt på ordförande posterna, det är få ungdomar som är med. Det vill säga väldigt mycket så organiseras verksamhet för barn istället för att göra ett med barn och så vidare. Så många av de här idéerna som man faktiskt har centralt på vad som, hur en bra idrott ska vara, den når inte. Ja, därför ja. Att så Patrik Oskarsson, du får fånga den bollen. För att på låg nivå så dyker upp nya föräldrar och de gör som de alltid har gjort och som slutande deras barn slutar och så vidare. Och sen så det är svårt att det är ett glapp här, tänker jag, mellan en väldigt medveten idrottsrörelse och lokala föreningar. Vad säger du om detta, Patrik Oskarsson? Hur ska man hantera det? Andra ord på min atlantångare också, för det skapas ju kulturer och det tar ju tid att ändra dem, så att, men jag kan bara hålla med om det, att så är det mångt och mycket. Och, men jag tycker vi har ändå någon nykterhet just nu inom rörelsen på det fallet att vi, det vi vill och det vill förändra fram emot 2025 och ser att det inte är hållbart, vi kan inte bedriva idrotten på det här sättet. Där finns en hel del av det, men sen hur vi får det ner. Jag kan ta ett exempel, så bedrivs utvecklingsarbete och förändrad tränings- och tävlingsverksamhet kanske mot mer flexibla former, det kan jag första hålla med om. Och då bedrivs det just nu, ser vi, 55 av våra 71 specialidrottsförbund som är medlemmar i Riksidrottsförbundet. Och det där blir en massiv förändringsresa som görs när man skruvar om, ändrar träning- och tävlingsregler och så vidare, som får andra konsekvenser, att det kanske hamnar på andra utrustningar, anläggningar och så vidare och så vidare. Men det sker mycket. Det gör det, absolut. Det står inte still. Nej. Susanna Hedenborg vill komma in här. Ja, jag tänkte om vi ni har ju redan sagt en del om demokratimålet och så. Frågar man ungdomar så har ju de väldigt sällan fått frågan om de kan sitta i styrelse. Men jag tänkte egentligen anknyta till en annan sak. Vi bollar om väldigt många miljoner och miljarder. Men när vi gick ut och tittade på de här handslags- och idrottslyftsprojekten, där man då tänker sig att idrotten ska lösa en massa svåra samhällsproblem, då var snittet för ett sånt här projekt, när man hade ett integrationsprojekt i en kommun, det var 20 000 kronor. Det är inte mycket. Det är inte så mycket om man ska lösa kommunens integrationsproblematik. Så det kan man självklart inte göra. Är det för mycket duttande, för små projekt, för lite pengar? Min uppfattning är nog att om man lyssnar på idrotten så är det väldigt mycket små projekt. Och där man ska söka pengar och det tar rätt mycket tid att söka de här pengarna och det är för mindre saker och man fyller i formulär och sen så gör man ungefär som att, alltså det kan man ju säga, det gäller forskningen också. Då ska de se ut på ett visst sätt och sen så har man liksom den här formen, för då kommer man få pengar. Och så kanske man får 20 000 och sen bygger det ju oerhört mycket på att alla jobbar väldigt mycket gratis i idrotten. Mm. Det är ju frivilligt. Och de här 20 000 de kan gå till lite fika eller någon extra skjutsning, att man hämtar folk som inte annars skulle kunna komma. Så att det är ju, när man kommer ner på lokal nivå så är det ju inga miljoner.
Det är också viktigt att komma ihåg, tycker jag. Jag ska släppa in dig, Patrik. Jag vill först bara fråga dig, Gunilla Karlsson, ordförande, vice ordförande i kulturutskottet. Behöver vi se över stödformerna för att det ska kunna ge maximal effekt? Vi hör här om 20 000. Det räcker inte så långt. Fast jag tror att de där 20 000 kan ändå påverka i en förening. Men jag håller också med om att man får inte göra för mycket av olika alltså projekt. Är alltid, tycker jag, lite problematiskt. Att man, dels att man ska ha med sig att den lokala idrottsföreningen, där jobbar alla ideellt. Man kanske har en kanslist om man har tur, men det är inte så vanligt att man har det heller. Så det är klart att bara det att man ska söka medel, man ska ha en som vill vara kassör i en förening, det vet vi idag inte så himla enkelt heller. Så det är klart att det där med att man ska söka projekt är ju inte alltid jättebra, jag håller med om det. Sen kan det ju vara det där projektet som gör att man tänker lite extra. Alltså man vet att man får de här pengarna, vi har ett tydligt mål med vad vi ska göra med de här. Att vi faktiskt till exempel bjuder på fika och får in nya grupper i föreningen. Det kan ju sätta igång någonting i nästa led ändå. Ja. Men jag tror att vi från politiskt håll så måste vi får akta oss för, tycker jag, att tala om exakt vad man ska göra för varje enskild miljon. För det är ju det handlar om i det här fallet. Det blir miljoner. Och det är lite som vi har varit inne på det här med att ja, nu har vi under den här mandatperioden, vi har skjutit till rejält med pengar till idrotten. Men det har också varit kopplat till exempel att man ska jobba med när vi fick väldigt många människor som kom hit 2015 i flyktingströmmar. Men jag tycker också att man ska också se att politiken ser ju idrottsrörelsen. Vi ser civilsamhället och den kraften som finns där. Det tycker jag att vi ska vara glada och stolta över. Mm. Att vi faktiskt gör det. Att vi ser att det är de som är bäst lämpade, som är duktiga, som finns där lokalt. Och också lyckas fånga till sig människor. Där både idrotten och kulturen många gånger behöver man inte språket. Man kan göra det här tillsammans ändå. Och det tror jag är bra att vi ibland i politiken, när vi befinner oss i lägen, extrema lägen, där ser vi och kan också agera direkt. Och där idrottsrörelsen är direkt på tå, för det är det som är bra också, här också diskussionen, du har viftat ett tag. När du hör om både resonemanget här och från forskarnas sida, det är för små pengar på sig, för små insatser för att det ska hända något. Hur hanterar ni det? Nej, men det är därför vi gör en bidragsöversyn totalt sett kring de här 1,7 miljarderna. Som går ut, hur vi effektivast ska använda dem på ett bra sätt så att det leder oss emot målen. Ja. Och det jag var inne på lite grann förut, och det där blir lite orättvist ibland mot lokstödet, och jag kan förstå kritiken, men vi kan fånga politikens och vi kanske kan fånga akademins synpunkter kring lokstödet, men jag tror också att vi kan hantera det med andra medel om man ser 600 miljoner. Lite intressant vore det att föra en diskussion, var går gränsen på de här 2 miljarderna någonstans kring ett stöd som är för att vi finns och är den folkrörelse vi är och bedriver idrott och har den verksamheten som någon form av basstöd. Och vad är det som vi har något betalt för att göra därutöver? Mm. Vart drar vi den gränsen på 2 miljarders skalan? Är det lite otydligt? Men den där skulle, för då skulle vi kanske kunna lägga bort en del och säga att det här är för att vi existerar. Vi har 21 000 föreningar som bedriver någon barn- och ungdomsverksamhet. Och det finns en struktur, en infrastruktur som jag kallar, som kan ta emot barn och unga och förhoppningsvis även äldre. Men sen så är den här delen av slantarna, 500 miljoner, 600 miljoner, 700 miljoner, dra gränsen själv. Men det är också det som kanske till viss del svarar på seminariets titel, som jag svarar nej på. Är det idrottens uppgift att lösa samhällsproblemen? Nej, men där gör vi vissa saker. För vi vill ju, precis som Johan är inne på, skapa vår legitimitet i samhället för att visa på att vi bidrar till samhällsnytta. Vi bidrar till ett mervärde genom den aktivitet som är. Ni forskare som har följt idrottsrörelsen, hur låter detta? Jag tror att det jag tycker det låter som att de har lyssnat på forskningen under de senaste 10-15 åren. Jag brukar ibland jämföra idrotten med kulturen. Kulturen är rätt bra att säga så här, vi håller på med kultur därför att det är viktigt med kultur. Idrotten har aldrig resonerat så under drygt 100 år, utan man har motiverat sin existens alltid med hänvisning till allt andra bra. Men jag tror att det är viktigt att man börjar fundera på den. Men sen så, samtidigt så är jag ändå, jag är starkt bärare av tanken att vi måste
alltså det är synd om merparten av pengarna ändå går till de, ska vi säga, välmående villakvarteren. Alltså på något sätt så måste vi ändå våga fatta beslut ibland som gör att vi prioriterar de grupper som behöver stödet mest. Ja, och det är den första att hålla med dig om, Johan. Men förändringen och nyckeln till det är kanske inte bara att se på lokstödet utan se mer på helheten. För du kan nå de mål som du och jag är överens om när jag sitter och håller med dig, kanske med andra pengar och hur vi hanterar det. Om vi gör ett sista utspel här, eller en sista kommentar, för vi ska snart avrunda det här seminariet. Frågan var, är det idrottens uppgift att lösa samhällsproblem? Det låter ja när jag lyssnar på er. Till viss del, men absolut inte bara. Om ni skulle vilja skicka med någonting som ni skulle vilja se som en förändring för att man ändå ska kunna åstadkomma den förändring som vi drömmer om utifrån idrottsrörelsen, vad skulle det vara? Vad skulle du vilja se för förändring, Gunilla Karlsson? Att idrottsföreningen själva just ställer sig frågan, blickar inåt, är våran förening tillräckligt bra på att nå ut till alla grupper? Ungefär som du lyfte in det här med ridsporten. Vad är det vi behöver göra för att faktiskt känna att andra ska känna att vi vill komma hit och vara med? Mm. Och Riksidrottsförbundet? Lite på samma tema, för att någonstans har jag jobbat inom den här rörelsen 1987. Så drog vi igång ett projekt kring föreningsutveckling som heter Avstamp mot framtiden. Då fick man den eminenta titeln Avstampsgeneral. Och det var jag här på Gotland, Avstampsgeneral. Så högt kom jag aldrig i det militära. Men då någonstans fanns det på en overheadbild, för då var det overheadapparater och färdigproducerade. Det är idrottsföreningens existens bygger på att skaffa och behålla medlemmar. Och klarar man inte av att skaffa och behålla medlemmar, och då är man ju inte relevant. Och det är ju lite grann, vad kan vi göra i vår förening för att hjälpa till och bidra till målen Vision 2025 och förändra? Sätta sig ner, ta diskussionen. Och kommer det folkbildande samtalet igång bland massor av våra ideella ledare, ja, då kommer det att släppas, ja, lös krafter. Susanna Hedenborg och Johan Norberg, kort slut. Mm. Jag tycker att det som är häftigt med idrotten, det är att en enorm folkrörelse med en jättekraft. Det är den stora folkrörelsen har vi pratat om här. Det är nog min som låter så här. Ja, väldigt ofta när man diskuterar med idrottsföreningar så säger man ungefär så här. Nu kommer jag sticka ut hakan då lite så här mot slutet. Att ja, men alltså, vi kan ju inte göra så mycket för vi bara reflekterar hur samhället ser ut. Det är de här som idrottar och därför blir det på det här sättet. Och då tänker jag så här, som folkrörelse så borde man tänka åt andra hållet. Vi borde inte reflektera samhället. Vi borde leda samhället och visa hur det ska se ut. Mer hockey brukar man kalla sånt. Mm. På temat. Johan? Den enda liksom allmänna, Susanna var inne på det tidigare, det enda allmänna råd jag kan ge, det är att göra alltså alla inkluderade, att göra alla delaktiga. Därför att det visar all forskning att får du tjejerna mer delaktiga så kommer de stanna kvar, du kommer få en bättre jämställdhet. Får du de unga mer så kommer du få en bättre ungdomsverksamhet och så vidare. Så att, vi är väldigt bra på att göra verksamhet åt barn och unga. Vi ska göra med barn och unga. Och det tror jag är liksom allmänna rådet till alla idrottsföreningar att tänka så. Utmärkt. Jag får tacka så mycket. Tack för att ni har lyssnat i publiken här. Och tack snälla panelen för alla kloka inspel. Tack ska ni ha. Tack.